Programmet presenteras av Coolbet. Vi är tillbaka för ett nytt avsnitt i Studio FM och ni ska känna er varmt välkomna. Dagens schema ser ut som följer att vi inleder med en introduktion. Sedan ska vi presentera dagens gäst Robin Rosenstam. Där snackar vi om hans klubb Strängnäs FC, om hur det är att ta sig upp till SFL och deras satsning i år. Sedan går vi vidare till Gerds och Solbergs tippningstävling innan vi återgår till Robin och pratar om arbetet bakom kulisserna. Sedan avrundar vi innan det är slut för idag. Känn er mycket varmt välkomna, nu kör vi! Mycket varmt välkomna ska ni vara tillbaka till ett nytt avsnitt av Studio FM, programmet som enbart handlar om futsal. Idag sitter vi här med vår expert Kristoffer Solberg som vanligt, men även en gäst. Varmt välkommen säger vi till Robin Rosenstam, Strängnäs. Stort tack. Hur känns det att vara här? Bra, spännande. Första gången man är med på något sånt här, så att, men allting är nytt första gången så att det blir kul. Vi tycker det är väldigt kul att ha dig här i alla fall. Utvecklingsansvarig är din titel i Strängnäs. Utveckla. Man är ju med lite överallt så att säga. Men jag är ju en av dem tillsammans med Edin Skorupan och Mirza Salkic som grundade föreningen från början. Och har väl varit med överallt i stort sett. Från att tvätta kläder till att pumpa bollar och sådär. Men nu när det är så pass hög nivå så är det väl mer administrativt och sådär, förbundsmöten och hela den biten. Så att utvecklingsansvarig absolut, men det finns många olika bitar i föreningen som man är delaktig i. Så att. Trivs du med ditt arbete i klubben? Verkligen. Det är ju fantastiskt roligt och framförallt se resultat. Vi har ju från början när vi grundade föreningen så hade vi en utstakad målsättning att inom 5 år var det en SFL-klubb och det gick fortare än så, men det är ju de resultaten som gör att det är roligt och ger ett kvitto på att man gör det med det man gör. Liksom. Ung klubb startade bara för några år sedan, alltså varför startade ni? Liksom, hur var snacket där? Alla vi som var med från början har ju haft ett brinnande intresse för att spela futsal. På vintrarna så har det varit mycket kupper och sådana saker. Och det, när vi hade den möjligheten att men fan, vi startar en förening så var det egentligen... Alltså, ja, absolut, vi startar en förening, men vi sa också att ska vi göra det så ska vi göra det 100%. Och då ska vi någonstans... ha krav därefter också. Vi vill inte göra det bara för att det är kul utan vi vill också nå resultat. För vi såg redan då någonstans att den här sporten är på väg någonstans och ska man göra en satsning på det så ska man göra det nu. För om 5-6 år så kommer det vara betydligt svårare att ta sig upp till högsta serien. Så att vi hade utstakat väg från början att vi elitsatsar från start. Du säger ju att ni hade en plan att efter 5 år var ni så välkommen. Det gick snabbare än så. Var det en problematik för er att det gick så pass fort ändå? Alltså problematik skulle jag inte vilja säga, utan det handlar ju mer om att vi har fått lära oss fortare än vad vi hade tänkt. Och det behöver inte alltid vara negativt, men såklart att i en ung förening så har inte vi hunnit bygga upp en fanbase på samma sätt som andra klubbar och vi har inte byggt upp den organisationen som andra föreningar har. Men samtidigt, de som är verksamma i vår förening idag är väldigt hängivna och väldigt brinnande för det vi gör. Och det gör att det flyter ändå. Vi har lärt oss på vägen. Men såklart, man kan inte växa fortare än man klarar av. Nej. Så är det ju. Men jag tycker att vi har hanterat övergångsperioden från, om man säger, lägre nivåer, division 1 och 2 till SFL på ett väldigt bra sätt. Mm. Vad har ni stött på för typer av problem då längs vägen? Alltså, att bli tagna på allvar skulle jag nog säga. Vi har ju liksom dagliga kontakter med kommunen och sådana saker. Att vi vill ha bra förutsättningar för att kunna bedriva den elitverksamhet vi gör. Därför var det oerhört viktigt för oss att vi hängde kvar i fjol. Att vi visade då för kommunen och de övriga sporterna i Strängnäs att vi är inte bara en fluga utan vi är här för att stanna. Liksom. Ser kommunen
på er som en elitverksamhet i dagsläget? Från början så visste de nog inte om att vi fanns knappt. Men när vi gick upp till SFL så det gav ringar på vattnet och så har var det de som kontaktade oss och ville veta mer om våran verksamhet. Sen har vi mycket att jobba med, både kommunen och vi. Så att vi kan få de bästa förutsättningarna för att kunna prestera på toppnivå. Det känns som att det är lite enklare i en mindre kommun kanske att bedriva en sån här verksamhet. Eller hur ser det ut med hallar och så vidare? För jag tänker att i Göteborg är det ju ett väldigt stort problem att det är så många som slåss om så lite tider, så lite platser och så vidare. Men Strängnäs kanske är så pass lite att det kanske är bra att få kommuner med sig, lite som Uddevalla har fått i sin stad och så vidare. Ja, alltså både och skulle jag säga. Även i en mindre stad som Strängnäs så har vi problematiken att det finns inte tillräckligt med hallar. Mm. Där vi bedriver vår verksamhet i Thomas Arena så konkurrerar, ska jag inte säga, men vi har verksamhet ihop med Strängnäs innebandyklubb som spelar i Allsvenskan. Har väldigt mycket ungdomslag. Så att det är ju väldigt svårt att liksom komma som en ny ung förening och hävda att man ska får de bästa förutsättningarna. Men självklart, vi försöker trycka på att vi vill ha mer och bättre förutsättningar, bättre med fler träningstider och sådana saker. Men vi måste också någonstans förstå att så här, vi kan inte komma bara på 3 år och tro att vi kan ta över. Utan vi måste vara ödmjuka inför uppgiften och liksom föra en ständig dialog med både idrottsföreningarna och även kommunen att det här vill vi, det här måste vi ha hjälp med, ni måste stötta oss och sådana saker. Så att kommunen, absolut. Det är ju så, i Strängnäs så har man ju en uttalad filosofi om att man inte lägger mycket fokus på elitverksamhet. Utan man fokuserar mycket, det är en bredd kommun när det gäller idrott. Men då försöker vi trycka på att om vi ska kunna utveckla och tillföra någonting till den breddverksamheten så måste vi få mer förutsättningar. För att vi vill starta ungdomslag, vi vill starta liksom juniorlag. Men som det är i dagsläget så finns det inga tider till det. Eran framfart då i staden, hur mycket eko har det gett bland invånarna där? Det är nästan samma sak skulle jag säga. I början så var det väl lite så här, ja men det är väl kul att ni latchar lite inomhus och sådär. Men ju mer och ju längre vi går hela tiden, desto mer intresse blir det av bland invånarna. Och det pratas betydligt mer futsal nu inför den här säsongen än vad det gjorde inför förra säsongen. Jag tänker att det är ju ganska svårt om vi tar en stad som Stockholm till exempel att hävda sig som futsallag i en sån stor idrottsstad. Men i Strängnäs då som är lite mindre, är det lite mer futsalsnack totalt sett om ni går ute på stan i era tröjor och så vidare? Jo men så är det ju. Jag menar nu inför den här säsongen så har vi jobbat mycket med att försöka synas mer. Vi försöker hitta samarbete med skolor och sådana saker så just för att vi vill få en mer lokal anknytning bland tilltänkta supportrar och tilltänkta ungdomar för att spela futsal. Men det är ju trots allt så att Strängnäs är en liten stad. Vi konkurrerar med mycket samma publik som både fotbollen och innebandyn. Och i ärlighetens namn så innebandyn har fullsatt nästan på alla sina hemmamatcher och skulle kunna fylla ännu mer platser om det fanns. Och jag kan förstå att folk kanske inte tycker att det är jätteroligt att spendera både lördag, söndag eller fredag, lördag i en idrottshall. För det är ändå 2 timmar som ska läggas på ett evenemang. Men samtidigt, det är därför vi försöker nå ut till skolor och sånt. Så att vi kan bygga en egen fanbase som vill komma och titta på oss. Liksom. Det är ju så med fotboll. Det är mycket handlar om att få dem att komma dit första gången. Mm. Det är ofta det. Kommer man dit en gång så vill man gärna gå igen. Det är ju som otrolig publiksport. Liksom. Precis. Och sen är det ju mycket så. Det handlar ju mycket om. Mycket ligger ju på spelarna också. Alltså spelarna måste visa på plan och utanför plan att de är futsalspelare för Strängnäs futsal. Och de måste ge publiken ett bra intryck och de måste ge besökarna en härlig upplevelse. Liksom. Så att det är inte bara vi föreningen som ska göra utan det är ju spelarna också. I fjol var ju debutsäsongen i SFL. Hur var den? Ja, svajig. Vi kände väl någonstans att vi skulle kunna hävda oss bra, framförallt offensivt. Vi visste egentligen inte riktigt vad som krävdes av oss på den här nivån.
För division 1 och SFL är en fruktansvärt stor skillnad. Det märkte vi i premiären mot Örebro. Förlust med 10-2. Och där någonstans så insåg man, vi var väl lite naiva där. Trodde att vi kunde spela på samma sätt som i division 1 och sådär. Och det insåg vi ganska snabbt att det funkade inte. Så att, nej jag skulle nog, det är en stor skillnad. Och säsongen var, vi gjorde några otroligt bra prestationer förra året. Det måste jag säga. Borås borta, Uddevalla borta. Men vi gjorde även många dåliga prestationer som då till exempel Örebro, Skoftebyn hemma. Det är såna där som dyker upp direkt liksom. Så att, ja, det höll ju på att skita sig. Ja. Men avslutningen var ju otrolig. Ja, och det är lite det här också som genomsyrar vår spelartrupp. Våra spelartrupp är bäst när det gäller. Otroligt starka personligheter och otroligt starka huvuden. De behövde spela varje match som en final för att de skulle prestera. Och när de väl förstod det själva mot slutet av säsongen, då var det bra. Alltså. Mm. Hur, om ni hade åkt ur då, hur hårt slag hade det varit mot er som klubb? Väldigt hårt tror jag. Jag tror att vi hade nog behövt se oss om efter en ny spelartrupp. För att jag tror att det är många i våran spelartrupp som hade kunnat lockats till andra föreningar. Redan i år så var det många spelare som var iväg och testa och lyssnade med andra klubbar och sådär. Men de verkar ha trott på vårat projekt. Och vi är otroligt glada att spelartruppen är stort sett intakt från i fjol. Men det hade varit ett hårt slag, absolut, om vi hade fått lämna. Hade ni kunnat resa er, tror du, från det? Ja, det hade vi, men förmodligen inte direkt, skulle jag nog säga. Vi hade nog behövt en omgruppering lite grann. För det, har man väl spelat SFL så tror jag inte att spelartruppen vill spela division 1 igen. Nej, den klyftan är ju, den är stor, för stor. Men nu då, nu har ni ju, om man får kalla det satsning, det är ju ett vanligt ord nu för tiden med satsning och det kan ju innebära olika saker. Men nu har ni plockat in en ny tränare, Ali Darwich, tränare som du har jobbat med på olika sätt. Vad tänker du om honom? Ja, alltså för mig är ju Ali en oerhört kompetent tränare. Både målvaktstränare och vanlig tränare, har varit med väldigt länge, utbildat sig och så vidare. Har han kunnat sätta sin prägel på truppen och tro truppen på det Ali säger? Liksom? För det känns som att han har väldigt mycket att lära ut som kan gynna er väldigt mycket. Det tror jag. Och det märks också på spelartruppen i år. Och då är inte det något illa menat mot fjolårets trupp eller tränarstab eller så. Men Ali kommer in med en dokumenterad erfarenhet. Som jag tror spelartruppen har tagit till sig på väldigt stort allvar. Jag tror att de inser också att de måste ta till sig det på ett annat sätt. Och han kommer in med oerhörd rutin. Alltså. Mm. Ja, men det känns som att det är nästa steg att ta. Liksom. Mm. Nu har ni varit i SFL ett år, ni etablerade, ni klarade er kvar. Och enligt mig gjorde en väldigt godkänd säsong. Mm. Alltså, att klara sig kvar och även göra väldigt fina prestationer mot topplag och så vidare. Och så kommer Ali nu nya idéer för att ta det ytterligare ett steg för att etablera er och på sikt göra er till ett topplag. Mm. Eller vad man ska kalla. Ja, alltså så är det ju. Jag menar, vi satt ju direkt efter säsongen var slut i stort sett. Och analyserade och sa, hur gör vi nu? Vad är nästa steg? Vi pratade med dåvarande tränaren och såg vad han hade för tankar och idéer och sådana saker. Och sen så kom väl föreningen fram till att så här, nej, men vi måste ta ett nytt steg. På många plan. Vilket innebär att jo, vi har gjort en satsning som du säger. Vi har tagit in Ali och vi har även kryddat spelartruppen. Vad jag anser på ett bra sätt. Vi har fått in både Janko Marra och Adam Kasa. Som båda två kommer bidra med otroligt mycket där vi hade problem förra året. Defensivt framförallt. Ali har ett sätt att spela som kommer ge oss bättre förutsättningar för att prestera. För offensiven vet vi finns. Det visade vi förra året. Vi gjorde flest mål i hela serien. Men det är ju som sagt, det är defensiven som vi kommer spetsa till. Hur, jag tänker att ni höll er kvar i SFL.
Det är ju, ni är helt enkelt en klubb som fightades i botten i fjol. Hur lyckas man få in en tränare som tillhör ett lag i toppen och dessutom då krydda med spelare som tillhör lag från toppen? Hur har ni lyckats knyta åt er dem? Vi har presenterat ett projekt som vi tror på. Vi har en utstakad målbild vart vi vill vara någonstans. Och det är inte att vara en klubb som är nöjd med att vara ett mittenlag eller att vara ett lag som hänger kvar. Utan vi presenterade vår idé för de här spelarna och ledarna. Och Ali hoppade på direkt. Han hade redan börjat titta på oss i och med att han var verksam i en SFL-förening förra året. Så att, alltså vi presenterade en idé och ett projekt som jag tror spelarna tycker verkar intressant. Och sen måste man ju också säga att vi fick behålla den befintliga truppen från i fjol. Gav också de här nya spelarna ett kvitto på att ja, men de tror på det här och de satsar på det. Så att jag skulle nog säga att det är på grund av att vi kunde presentera den målbilden vi har på ett bra sätt till de här spelarna och ledarna, tror jag. Mm. Och vad jag förstod så var också det viktigt för att få behålla eran skyttekung, Adnan Chirac. Såklart. 39 mål i fjol. Hur stor är hans betydelse för det här laget? Givetvis otroligt stor. Alltså årets pivot, årets skyttekung, landslagsuttagen. Jag menar, du har ju träffat honom själv. Alltså det är en person som har en stor personlighet. Och han måste få ha en stor personlighet för att kunna leverera och producera. Att han skulle göra 39 mål och vinna skytteligan i sin debutsäsong i SFL, det kunde nog inte någon tro. Men mot början av säsongen när vi insåg att han presterade och gjorde mål på mål, så var det mer och mer tydligt vad han ville. Och det är samma sak där. Vi hade en sittning efter säsongen och vi diskuterade nästa steg. Och han delade vår uppfattning om att målsättningen är solklar. Liksom. Vi ska ta nästa steg. Han har varit med hela vägen. Han är fruktansvärt sugen redan nu. Så att, men sen får man ju inte glömma heller att det finns ju folk som spelar fram honom till alla dessa mål. Folk som öppnar vägar för honom att kunna producera mål. Så att han är absolut väldigt stor betydelse, men det finns fler i vårt lag som är av stor betydelse för hans framgång och för lagets framgång, verkligen. Yes, vi ska gå vidare i det här avsnittet. Det är dags för våran tippningstävling och då får vi även då lite influenser här från Robin, vad han tror, om han sågar våra val eller hur det nu ser ut. Precis som tidigare så är det alltså i samarbete med Coolbet som jag och expert Kristoffer Solberg har den här tippningstävlingen. Det står just nu 3-3, så att nu finns möjligheten för någon av oss att möjligtvis dra ifrån lite. Vi ska ta oss en titt på den kommande omgången i SFL. Den ser ut som följer. Då är det Nacka Juniors som tar emot AFC Eskilstuna, IFK Göteborg mot Örebro SK, IFK Uddevalla mot Strängnäs, ÖFC tar emot Hammarby och slutligen så spelar Djurgården mot Skoftebyn. Om vi börjar med den första matchen då, Nacka Juniors mot AFC. Där tänker jag mig en... Jag tror på nykomlingarna där faktiskt, en tvåa. Ja, jag tror på Nacka där faktiskt. De är svåra att möta i Nacka bollhall och... Jag tror de kommer klara av den uppgiften med AFC. Även om det är svårt att veta exakt vart AFC står. Det får vi se i början på säsongen, men mitt tips ligger ändå på Nacka. Känslan är ju att Nacka Juniors har lite mycket nytt i år och att AFC kan chocka dem. Vad tänker du? Svårt på förhand sådär. Jag tror Nacka kommer få en jobbig säsong. Så att jag skulle nog... Jag tror nog på en delad pott där. Alltså. Ja. Så olika... Vilka gingsynare. Ja, spännande. IFK Göteborg mot ÖSK. Ja, jag måste tippa både med hjärta och med hjärna. Jag tror att Blåvitt tar hem det. Ja, faktiskt. Och det är min känsla också. Och jag gissar på att... Ja, det är väl ganska nära till hands att det blir en Göteborg-vinst där. Tror jag. Ja, men ÖSK kan... Ja, man ska aldrig säga aldrig. Liksom, men jag tycker det ser bra ut i Blåvitt än så länge. Jag tror att det blir en etta. Uddevalla Strängnäs, blir det en repris på eran
guldförstörare match. Ja, alltså nu har vi ju som sagt, vi har ingen guldfirande att förstöra. Men det är 3 poäng som du ska spelas om och jag tror absolut att vi har goda förutsättningar för att kunna göra en bra prestation. Sen så ska man ju alltid ha respekt för Uddevalla på hemmaplan. De har just bra publiktryck och sådär. Men, men jag tror vi tar 3 poäng här. Mm. Vad tror du? Ja, som sagt, Uddevalla är bra på hemmaplan och de har ändå lyckats få behålla en del spelare som gör lite skillnad i laget. Och jag tror de kommer hålla en ganska hög nivå. Jag tror tyvärr att de är ett litet nummer för stort för Strängnäs. Och jag tror på kryss. Det är 4-4, säger jag redan nu. ÖFC Hammarby. Jag tror på solklart 2. Mm, jag är nog inne på samma spår också. ÖFC har mycket nytt. Ny tränare, ny filosofi. Det kanske tar ett tag att spela in det nya laget. Så att, ja. Sedan avslutar vi omgången med Djurgården mot Skoftebyn. Där vill jag också säga en 2 på Skoftebyn. Jag tror att Djurgården får det lite tuffare i år än vad de hade förra året. Och kommer nog inte tillhöra toppen vad jag tror i alla fall. Nej, jag också ändrat om lite i truppen och Skoftebyn kommer ju med samma som innan egentligen. Så att de känns väl ihopspelare. Så att jag säger en 2. Håller du med oss? Ja. Ja. Där har ni våra spel för den här omgången i SFL. In på Coolbet och kika deras SFL-odds där. Du jobbar ju bakom kulisserna mycket i Strängnäs i en SFL-klubb. Vad krävs för att hålla det här skeppet flytande egentligen? Ja, alltså det är otroligt mycket arbete som inte varken spelare eller folk utifrån ser, tror jag. Det är otroligt mycket administrativt, förbundsmöten ska åkas på, det ska skickas folk på evenemangsutbildningar och sådana saker. Och sen så är det ju, finns ju krav från SEF på hur en säsong ska vara och vilka bitar man ska uppnå och vad man ska lägga fokus på. Så att, jag skulle nog säga att det är otroligt mycket jobb som inte folk tänker på. Vad är det för krav SEF ställer på en förening till exempel? Allt ifrån att man ska skicka in verksamhetsplaner och man ska sätta budgetar och man ska sköta livestreamingen utefter rättighetsinnehavarens krav, så att säga. Det ska vara publikvärdar ett visst antal varje match och sådana saker. Ombytta spelare 10 stycken till varje match och sådana saker. Så att, kravlistan är lång och det är många bitar och sådär som ska uppfyllas. Känner ni att ni har full kontroll på det nu då inför serien? Det skulle jag nog säga. Vi lyckades i fjol, vilket innebär att som sämst så borde vi klara av det i år med. Men sen har vi fått in några personer till i föreningen som hjälper till och sådär, så att vi kan fördela ut arbetet lite mer än vad vi kunde göra i fjol. Att det är viktigt för oss att vi också inser att vi kan inte bygga allt på en dag. Liksom, utan vi måste titta på sikt och vi måste försöka hitta drivna personer som kommer in och hjälper till. Liksom. Så. Strängnäs byggdes inte på en dag. Nej, så är det faktiskt. Men jag tror det är viktigt att man poängterar att jag tror att folk och spelare framförallt kanske inte riktigt förstår hur mycket jobb det är att driva en sån här verksamhet. För att det är verkligen på en helt annan nivå än vad det är i de lägre divisionerna. Liksom. Men det är ju de här eldsjälarna som ligger bakom väldigt mycket som man inte ser, som jobbar mycket i tysta och som verkligen ska hyllas i fotbollsverket, som har hjälpt till att bygga sporten så mycket som den är. Alltså, allt från materialare som bär vattenflaskor och tvättar material och folk som åker på alla möten och sånt, fixar och roddar så att vi verkligen kan ha den kvaliteten som vi har här i Sverige nu på så kort tid som vi ändå har fått sporten att växa hittills. Och det krävs fler sådana. Så det är verkligen en stor shoutout till dem. Alltså. Verkligen. Det är till alla er som lyssnar och tittar. Men sen problemet är väl också då, till exempel ni då, funnits i 3 år. Det finns ju inte de här som är sådana här klassiska föreningar i andra sporter som har funnits mycket längre. Sådana lite äldre pensionärer till exempel då, som har spelat i klubben och idag har ett stort klubbhjärta och gör allt för klubben och kommer och hjälper till. Det finns ju inte riktigt de personerna i futsalen än heller. Så det är ju verkligen på få personer som man har fått driva de här klubbarna. Och det är det här man vill komma ifrån också, tänker jag. Alltså man vill ju inte heller att samma personer ska göra allting, utan det är därför man letar med ljus och lykta efter de här personerna som är intresserade
av en ny sport liksom. Så att jag tror att det är jätteviktigt. Och samma problem tänker jag väl rent ekonomiskt. Många sponsrar med klubbhjärtan. Mm. Alltså det kan vara lätt att sponsra en division 5-klubb i fotboll fast de inte har några som helst ambitioner för att det är klubben i hjärtat. Men en futsalklubb har man inte hunnit ta till sig nu. Och tänker du jobbar ju mycket med sponsring. Är det något som du har märkt? Ja, såklart. Så är det ju. Det är ju som du säger, det är ju mycket kontakter och mycket lokal kännedom som man jobbar efter. Samtidigt så finns det ju även de företag som vill gå in och hjälpa till, men då är vissa företag kräver ungdomsverksamhet. Och där är ju inte vi än. Vi har dock i startgroparna för ett ungdomslag, pojkar 8-12, att dra igång nu under vintern. Men det är ju svårt alltså. Det är som en ung förening, vi behöver visa, ha någonting att visa upp. Och nu när vi har producerat landslagsspelare så ger det oss en fördel gentemot partners att kunna visa att vi är på allvar. Liksom. Mm. Ska man gå tillbaka till det med sponsringen här så är det ju som kanske också lite lättare i en mindre stad att hitta sponsorer som känner att bara för att det är Strängnäs, att liksom vill promota Strängnäs som stad. Mm. I Göteborg till exempel, Stockholm, så är det nog lite svårare att hitta de här som... Det finns så mycket annat som fotboll, hockey och handboll och allt som är mycket större liksom. Så det är både positivt och negativt. Det finns ju alltid två sidor av ett mynt om man säger. Jag tror att i en mindre stad så får man jobba lite annorlunda tror jag. I en större stad så finns det nog mer möjlighet att kanske hitta större partners. Medan på mindre orter och lokala företag då kanske man får jobba lite mer med att många bäckar små. Mm. Istället för att hitta stora drakar liksom. Så att... Mm. Om vi går tillbaka till hur det är att jobba i klubben. SEF klev in då. Hur tycker du att samarbetet mellan klubb och SEF fungerar? Jag har ju egentligen bara erfarenhet av att SEF har varit med. Ja. Jag har inte varit med tidigare i SFL. Så att, men jag tycker att det är ett professionellt sätt att utveckla ligan framförallt. Jag tycker att man visar utåt sett att man vill någonting och att man satsar på någonting. Och att få en sån stor organisation som SEF bakom sig ger ju ofantliga fördelar när det gäller just såna här bitar med centrala partners och sådana saker framförallt. Det ser vi ju inte minst med att Discovery har kommit in och sänder tv-matcher liksom och sådär. Så att det jag tycker bara att det är positivt. Mm. I fjol 10 matcher, om jag minns rätt. Och i år är väl tanken att utöka det antalet. Mm. Ja, det blir spännande att se kommande säsong. Tror du vi får se en Eurosport-sändning i Thomas Arena? Jag hoppas det. Om inte annat så kanske vi kan få en bortamatch. Jag tyckte väl att Uddevalla-matchen borta i fjol var väl en sån där match som perfekt kunde ha varit en tv-match när Uddevalla kunde ha säkrat guldet. Men... det hade ju varit ur vårat perspektiv en väldigt rolig match. Men vi får väl se. Jag hoppas att de tittar brett i år. Och tittar lite grann på fler lag än bara samma. Jag förstår att man väljer lag som har stora namn i ryggen. Göteborg, Hammarby och Örebro och lagen och det här. Men jag tror att det finns en charm hos tv-tittare att se andra lag också. Så att jag hoppas att fler lag får... tv-matcher, både på hemma- och bortaplan. Två landslagsspelare och en före detta förbundskapten. Så att, ja. Bara en sån sak. Bara en sån sak. Bättre utvärde det. Ja, så är det ju. Sen vet ju vi att våran hall, Thomas Arena, är inte optimal för tv-sändningar. Men kan man sända ifrån Nacka bollhall förra året så kan man sända ifrån Thomas Arena. Det är jag helt säker på. Det finns fler hallar som inte håller måttet. Ja, och jag är helt säker på att det skulle kunna gå att få till. Liksom. Ja. Kan de sända allsvenskan i innebandy från ligans håll i Thomas Arena så kan de sända futsal också. Mm. Om inte annat får Strängnäs FC bygga en jättehall då. Ja. Ja, ska bara hosta fram lite stålar först så kan vi nog se till att få till en hall, ska du säga. Fixa den i Göteborg med. Ja, exakt. Ja, nej men jättetack för att du var här idag. Stort tack. Solberg, har du några avslutande ord?
Nej, jag ser bara fram emot att säsongen ska börja nu. Det börjar närma sig. Det var lite landskamper, lite försäsongsmatcher och så nu. Nu vill man att det ska dra igång på allvar. Liksom. Nu vill vi närma oss. Ja, får vi se Strängnäs i slutspel? Ja. Det tror jag med. Det tror du med, ja. Det ska bli spännande att se. Det närmar sig nu och riktigt kul, riktigt kul. Så att, med det sagt så tackar vi för idag egentligen och säger på återseende.